Jag känner så här att man skriver så sjukt mycket i jobbet och hela tiden när man uppdaterar Facebook och Instagram. Och det är bara skriva, skriva, skriva. Så att då känner jag att jag vill starta en videoblogg. Att jag ska starta en videoblogg för att jag skriver mycket. Det var ju i och för sig jättekonstigt sagt. Och uppdatera om politik, men även om andra saker som man gör och om livet i största allmänhet. Egentligen så har jag tänkt starta en videoblogg ganska länge, men det finns så här, alltså få saker man hatar så mycket. Det är utomhusaktiviteter och så är det teknik. Alltså jag kan ju inte sånt. Jag tycker att det är svintråkigt. Okej, nu är det bäst fan att funka. Fast det är i och för sig, det är rätt många som inte fattar att man kan tycka att det är roligt att hålla på med politik heller, så att jag ska ju inte säga någonting. Men jag känner att en sån detalj kan ju liksom inte få styra en och sätta stopp för det. Framförallt handla om politiken i Sundsvall, för jag tycker den måste spridas ut mer och den måste vara tillgängligare. Och jag tänker att det finns många, framförallt unga människor, som är väldigt intresserade av politik och som har mycket åsikter och mycket saker som de vill säga till politiker, men det kanske aldrig kommer fram riktigt och vi syns och hörs alldeles för dåligt. Nu inser jag att jag pratar som att alla redan vet vem jag är, och det var inte riktigt meningen så, utan jag är kommunpolitiker i Sundsvall och jobbar med skolfrågor framför allt, och även frågor som rör jämställdhet och företagsklimat. Så vet man inte om det är så här hjälper eller skälper en att uppdatera via video, eller med tanke på att jag har fått rätt mycket kommentarer om att jag skulle prata som en robot, vilket inte är sant, men jag kan dansa som en robot. Och att prata med en kamera på det här sättet känns lite grann som att vara i bikten igen hos storebrorsan. Som jag ser det så är vi två block nu som ska gå till val, och båda de här blocken är ganska uppmixade. Det är liksom, vi har alla partier av... Väldigt, väldigt roligt, och jag tror att det är ett bra sätt att uppdatera eller att blogga på. Skriva gör man ju så himla mycket annars också, så att... Och även hör av er om det är någonting. Det är ju därför jag gör det. Inte för att jag ska sitta och prata med en vägg, utan för att folk ska kunna prata med mig också. Så att ha det så jättebra, så hoppas jag att vi hörs.